Vi är tillbaka. Igen. Det här är Widerström Dahlén. Avsnitt 266. 266, sexa, Bingo. Bingo! Det var fler som hörde av sig efter att vi shoutoutade en lyssnare förra veckan som hade lyssnat sen mars, april. Ja. Men det är fler som har gjort så att vi jag ser vet. er också. Förlåt att vi inte nämner allas namn. Det är dumt av oss. Ja, nej, men verkligen shoutout till alla. För vi ja. fick också flera meddelanden. Så blir man så himla glad. Man bara... Mm. Ja. Det är ja. många som lyssnar. Idag fick jag också meddelanden från någon som har lyssnat klart alltså på alla avsnitt. då. Ja. Alltså jag tror så här, För vissa är det väl så att när man inte har lyssnat från början då mm. då har man ju, ligger man ju efter då, och sen så blir det väl kommer det väl en dag kanske. Ja. Då man bara, jaha. Jag är i fas. Då har jag, jag är i fas, jag har mm. inga avsnitt kvar. Nej. Men då blir man ju som den mer vanliga lyssnaren. Va? Ja. Man får vänta mm. en gång i veckan. Ja. Det är tråkigt, men eh, så är det. Ja, jag minns när jag upptäckte Alex och Sigge, och mm. även Daddy Issues. Det är så två poddar jag fortfarande lyssnar på. det var så lyxigt att ha alltså en, ett gott, eh, ja, en massa ja, ja. chokladask, bara, ja. och en massa mm. material. Ja. Men då får man upptäcka nya poddar. Ja, så är det. Och ni är, det. ni är välkomna till, till våran podd. Det är ni. Varmt välkomna. Har alla gjort sin läxa nu och kollat på Hayden and seek, För det har jag. Mm. Ja men det är faktiskt några som har hört av sig till mig också som har gjort det. Vi har ah. lite olika tankar så här. Eller vi, <laughs> ja. så här. Det känns som att jag, podden. <laughs> ja, jag och de lyssnare som har hört av sig, vi tycker samma sak. Ja ah, och jag ja. tror jag kanske också tycker samma ja, sak. Ja det känns som det. Ja för att eh, nej men jag, jag är lite besviken. Alltså jag, bor, jag, jag, är, jag är stolt över att du har genomgått detta och du är den ultimata deltagaren för att du är ju så jävla rädd. Ja tack. Men jag är besviken på klippningen och jag tycker, jag tycker ja. inte de gör det bästa av det de har. Nej. Alltså, det, är för, det är för mycket, massa bara sådana här gröna kameror mm. och man får inte sammanhang i hur, hur jävla läskigt det är. Nej för det är det, det jag tycker är som besvikelse, alltså, även för mig för det handlar ja. också om lite upprättelse för mig som alltså, kvinna. Nej, men för mig som deltagare. <laughs> mm. att det är ju lite tråkigt då att det inte är så jävla tydligt att varför jag till exempel typ hyperventilerar när jag blir hittad. Alltså, jag tyckte så synd om och dig. Och det då. framgår inte. Ingen, ingen har visat vad som har hänt och <laughs> ingen har sagt <laughs> heller hur länge jag Nej, har gömt mig där. Ingen vet att jag har stått där i två, kanske två timmar. Det är svårt att veta för man mm. ingen... Eh, men ingen alltså, man är en klocka. Man vet ju bara liksom när man är klar med programmet, bara, vänta, vad är klockan nu, när började Gud, vi? Var typ sjukt ändå. Ja. Mm. men Jag tror att jag stod där i en och en halv timme, eventuellt två timmar i garderoben. Och, alltså, och, typ ja. och det gjorde jag ju för att de som då är statister, men som är jätteläskiga personer som ja. befinner sig i det här området, ja. de hela tiden gick och spelade med spratt och höll på att skrämma mig, busa med mig eller vad fan man ska säga. Jag Spela Allan Ballan ja, som spelar Ja och jag har spratt. väldigt svårt då liksom att bara säga det här är bara statister, det här är inte på riktigt utan för mig var det, det var en utsatt situation. Verkligen nödsituation. Ja. Och, och sen, och sen ja. då när de här två journalisterna kommer, alltså de här två journalisterna som ska hitta dig, <laughs> Jocke och Jonna, programledarna som ska då ja. ta pulsen på alla deltagare. ja ja. Då tycker jag det, det ställs inte rätt frågor, det tas inte om hand Nej, för på dem, rätt sätt. Alltså om jag ska ge eh, lite kritik då. Till dem. De är ju liksom, man kan säga att, alltså, jag kan inte exakt så läsa av <laughs> dem, men av det jag läser av, det är ju att de är mm. ju alltså lite arga och besvikna på att jag är så rädd. Ah. Alltså när de hittar mig. Nej, men de blir jätteobekväma. Ja de är så, oj vad rädd du är. Man bara, ja, alltså, hela ett program går ju ut på att ah. vi ska ju vara rädda. Men jag tror inte de är vana att träffa äkta människor. Nej. De är vana vid youtubers som har sedan en reaktion och sen har man, jo, jo, men... Du, du är verkligen, du är rädd på riktigt. Ja. Som ju syftet är. Nej, ja precis, så då är det ju så konstigt för då bara hade ju jag bara som lite upprättelse för mig själv, ja. eller för, så infalla. bara velat berätta det då, att anledningen varför jag är så rädd när jag blir hittad. Mm. Så jag hade gärna velat säga till Jocke och Jonna också bara, men ni fattar väl att jag är rädd för era statister som ni då har anställt här. Mm. De har ju gått och skrämt mig nu i två timmar när jag har stått här, men det är ju inte med i programmet va? Nej, så man fattar inte, du framstår ju som ja, lite jag, sjuk fram, i huvudet. Ja, att jag bara typ så, ah, där har hon stått i en garderob och bara... bara står där och så här, Jättekonstigt. Ah. Alltså, jag gör ju det av en anledning va? Nej, men de blev, de blev väldigt obekväma. Mm. Alltså, hade du typ fått en kram hade du kanske kommit tårar. Ja. Allt du behövde var ju att någon höll dig och lugnade ner dig. Ja, och ner så här. ja men herregud. Men det var inget, nej de är inte journalister, jag ju lite, men de, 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 de skulle vara, det är deras program. Ja, och de, de vill ju att det ska vara jätteläskigt, det är ju det som är meningen. Ja, men hade det inte varit roligare om de var lite trygga? Alltså de hittar ju. Alltså jag tänker att det hade varit om de hade Alltså då när jag blev hittad, mm. om de hade varit så, gud vi fattar att du är rädd för du har ju varit utsatt av den här typen. För det här? Och så alltså man de se. heter ju, de här personerna som var med, ja. som är statister som jag kallar dem. Ja, jag vet men, inte vad jag ska kalla dem. Nej men de här läskiga, ja. alltså gastarna. De har ju olika karaktärer. Ja de heter ju såhär, Big Mama. Ja, Big Mama, alltså sådana grejer. Ja. Och då kanske det har varit kul att bara få höra såhär, åh oh, vi fattat, du har varit rädd här Karolina, Eh, galne, Gunnar. galne Gunnar har ju stått här hela tiden och flåsat in i garderoben som ju har sådana små hål ja. eh, och hållit på med dig som ju faktiskt var någon som gjorde. Och då hade man kunnat få ett hopklipp ja. på, så här varje ah, gång du blev rädd. Ja, Men det fanns ingen kamera som filmade Nej. inne i det här huset. Nej, vilket också är en, en känga då egentligen till, mm. till det här gänget. För ja. att, för att man, man, det är svårt att få en översiktsbild. Ja. Eh, och sen vill jag ha en ren så här behind the scenes grej som jag också då fick uppleva på Fort Boyard som jag tycker är värsta i tv-världen. Mm. Det är så här, kom springande mot kameran, det skulle ni göra i början. Ja. Alltså vad, vad tycker du om det? Nej men det var ju lite speciellt. Alltså, ja. för man vet inte riktigt hur man ska springa och typ såhär, det blir också som att man börjar springa i slow motion, det här är introt liksom. Ja. Så här, vi hoppar ur en bil, vi ska springa fram till en mötesplats där mm. vi ska så få förutsättningarna förklarade för oss. Ja. Det kan man väl säga är det enda som var såhär, verkligen tv-aktigt i det här programmet. Allt annat var ju typ såhär, på riktigt, att ja, det bara det, rullade. Mm. Men det var staged Det var ju väldigt stageat, alltså ja. såklart ju. Ja. De måste ta det i olika vinklar. Vi... Ja, och alltså. så springer vi igen. Ja, springer vi... Ja, vi, springer, går tillbaka till bilen, springer en gång till. Ja, <laughs> Nej, men jag, jag hatar ju när det blir för stageat sådär. Ja. Kom springande mot kameran, Nu spring, spring! Alltså det var ju hela, Gun, ja, skulle leva bara... på, ja man bara, ja. Oh, men jag vill inte springa här i mina tights och, och de här eh andra gänget som jobbar där då ja. på fortet ja. skulle springa med oss och knuffa på oss och sånt. Ja. Jag, kände, jag kände mig inte bekväm. Nej. Så. Det, är ju lite, för det är ju ganska kul ändå när man kollar på eh, Fångarna på fortet att mm. det är jävligt mycket springscener. Det är det jag menar. Alltså, hela programmet kan man ju säga är, alltså binds ihop av, av. springscener. Skinda, skinda. Jag menar detta gör man med, då var det ju bara så, ah, vi springer åt ja. bara tjoff. Men för dig Måste det ju vara. Alltså för det är så här, man tänker på hur Fångade det är, så är det ju varje gång ni ska till en cell, ja. då kommer ni ju dit, alltså det är också roligt för om man dissekerar det, då är det så tydligt att ni har typ av sprungit så här tio meter Nej, och sen vi... bara Oh. Vi har precis haft en jättelång oh. paus. <laughs> vi är framme här i men det är alltid så. Varför ja. är det så jävla... Alltså det är en jävligt viktig fråga faktiskt. Ja, varför, det är så varför är det så jävla bråttom hela tiden på <laughs> det där fortet? Nej verkligen. Alltså, programmet är väl lite uppbyggt på att det är någon tidsgrej. Alltså vi var ju där en hel dag. Ja. Alltså det var så chill. Men, ja men, <laughs> men det så är också, så här. Programmet. In, in, i cellen det bara, bara, skynda, skynda. Men inget kommer ju sprängas. Okej. Okay. Men man fattar ju, alltså in i cellen fattar man inte varför det är Ute i cellen fattar man ju, för då är det ju... Blåa ät, vätskan. Ja, äh, på klockan, liksom um. så, äh, är och så, ja det pågår så. Men liksom så här, det finns ju ingen, ingen grej under programmets gång som är så här äh, ju, ju fler celler ni hinner, ju mer poäng får ni. Nej, jag har för mig att typ Agneta sa något i början, bara eh, nu ska ni på en halvtimme hinna med så många celler ni kan. Ja. Men, så, så att, Nej, men det, är jätte, det är väl fortfarande jätteologiskt när man ska springa där ju. Ja. Och kuta och man var blöt och man hade olika grejer på sig. Och... Ja ni kan ju halka och så. Man behöver alltså, ju också ja... samla, så här, spara krafterna inför cellen. Ja. ja, nej men alltså det finns så mycket, jag vet inte vad jag får säga men. Nej. Men det... det sjuka är, det, eller det tråkiga är ju att ditt program inte går förrän... <laughs> juni. Juni, man var bara... alltså. Kommer vi ens komma ihåg det då, Men det kommer vi, för mitt program tog ju också ett år. Ja, alltså, för, du, från inspelning till sändning. Ja, men du fick ju mig att mejla dem. Jag bara, när ska det sändas? Jo, det var ju viktig info. <laughs> jag vet, hon bara juni. Du. För sen hörde vår kompis Johannes av sig, jag, jag måste få komma på din Fångarna på fortet-kväll. Jag bara, ja. okej okay, fin finns det en sån? Och sen så började jag tänka då, eller om det var han som bara, vi måste hyra Typ. Man ah, bara, ja, vi visar på storbild. Ja men så jävla viktigt är det här, inte. Ah, nej men vi borde ju ändå få tag på någon typ av storbild. Absolut. Uh -huh. Och så kan man pausa och berätta sanningen bakom ja. och sånt. Men det här får ju bli ett stängt evenemang. Alltså för, ja, vän, för ja. vänner. ja, alltså, tyvärr det alltså inte. Alltså av sekretesskäl säkert. Ja. För men... det hände ju. Alltså i mitt. Den här dagen jag var där. Det hände så jävla sjuka grejer. Jag är det jag vet. Och jag har ju. Jag har berättat om det hela sommaren. Ja. Vi är ju många som <laughs> har fått höra om det. Ja. Mm, ja. Det har hängts ut. Alltså på ett sätt verkligen. På, på ett sätt. Ja. ja. Nej, nej, men, men, nej så att, För det var det jag relaterade då till dig när jag såg att du kom springa det där i knäskydd och överallt. Ja. Och så tänkte jag, inte kul att börja hela inspelningen med det där. Nej. För att och man känner sig så, man bara vem är jag här? Och, ja och liksom. Man, jag är radioprogramledare. Ja men du... också att det var liksom så här att först när man fick de rollerna man bara, ja eh, ah, coolt, <laughs> så här, de ser coola ut. Jag ja. kände mig lite så, ja ah, jag jag ska på sån paintball dub Ja, ah, det var, såhär, var ja, känslan. Overall. Mm. Men sen när man skulle fotas, sen skulle man fotas i dem liksom, jag vet inte, det skulle, det skulle väl ta, ta typ av pressbilder. Mm. Fast, jag är vet inte. Ann... Men alltså, och då, alltså det här var, alltså, det var inte klädsamt. Alltså att ta på sig en overall, jag säger så här, vissa passar inte i det. Jag är en av dem som inte passar i det. De andra, Åh, oh, de såg så coola ut, alla bilder vi tog, alla så helt coola ut. Mm. Jag såg inte cool ut i min <laughs> jo, Nej! Jo. Nej! Men det passade i din pars också tyckte jag. Nej, Bra det är det som inte alls passade. Min passade. <laughs> och bara så. bara såhär, åkte <laughs> rakt bak på ett ja. konstigt sätt. Nej, alltså det här var ingen stilresa, det, det säger jag. Alltså det här var, och det skulle det inte vara heller. Nej, Men jag Nej, men jag, menar, nej, men jag, har, jag vet själv hur det är att vara med i tv överallt. Mm. Och det kan man ja. ju ångra i efterhand. Mm. Så här, vad är det bästa valet? <laughs> Fast, Um. En vit overall. Ja, du du tänker då Bäst i Test att du ja. ändå körde vit overall i elva avsnitt då? Mm. Mm. Nej, i efterhand kan jag känna, jag fattar jag hade ju också, jag hade också tänkt typ i ett år och mm. drömt om jag någon ska, skulle vara med, ja. vad skulle man ha på sig då? Det var min ständiga, ja. så slutade det med en tajt vit, en vit ja. tajt overall ja. som var helt tajt över här. För sen, jag intervjuade Emma Knyckare och då, hon har ju en podd om Flashback, så jag tänkte jag bara, måste jag går in lite på Flashback. Mm. Och så kanske jag, och kanske jag skriver in mitt namn då. Mm. Det gör jag inte ofta. Nej, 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 nej. Det har bara funnits en grej innan om mig på Flashback, om P3, en P3-grej, men nu var det mm. så här, då, då kom jag in i Bäst i test mm. Men alltså, <laughs> då var, alltså folk är så. Vadå, tyckte de då att så... det var. Nej men då var någon bara, hon är ju snygg och så, men synd att hon är så himla Bred om baken. Va? Ja. Men gud. Ja, så jag bara, nej men vad fan, jag satt och läste om mig själv där på Flashback. Nej men jo. så det. Alltså, det där tror jag inte är, alltså, det är inte bra för dig. Nej nej, De är ju, Uppenbarligen. Bara, de är ju sjuka i huvudet de som skriver ja. det. Alltså, men, här, de det är, ju är många. så elaka också mot andra deltagare. Ja. Jag var ändå förskonad. Ja gud jag kan tänka mig det. Alltså jag kan tänka mig så mycket skit som står där. Ja de är så jävla, nej folk är så elaka. Ja. Så att, eh, jag tyckte du passade bra i den här alltså det, ja, men, det här med stilen, man tänkte detsamma. inte alls på det. Ja, men tack. Ja. Men sen, eh, det var en kul en grej, Jakob skrek, skrek till dig, alltså Jakob Öhlund din kollega. Ökvist, ändå, Ökvist, Ökvist. Ja. Förlåt, Jakob Ökvist. Eh, Han var skit i gastar och spöken. Ja. Han fick så här säga till dig på skärpen Det ja. var lätt. Nej, nej, nej. Så här. Ja. Ja, ja, ja. ja, ja, ja. <laughs> Och han ville vlogga tillsammans. Och ja, det var gulligt. ja, det var jättegulligt. det var, han, det var ett bra team. Men han ja, gömde sig i en kista. Ja, och det var då, det var kanske mitt räddaste moment. Är det aldrig alltså, ja, nej, alltså mitt räddaste moment är hela den här liksom, historien. Ja, ja. Det är ju när vi då har kommit på vad mm. jag ska gömma mig. Och då kände jag på något sätt någon så här trygg, så här, oh, jag bara skönt. Ja. Bra, jag ska vara här inne i den här garderoben, mm. det kommer lösa sig. För jag var så rädd för att gömma mig utomhus för jag bara då kan de komma bakifrån när de kan hålla på. Det är det värsta. Så jag bara här inne är jag safe. Mm. Mm. Så har vi bestämt det. Men då är det ju så att Jakob bara ah, men jag gömmer mig här ute i kistan, Och jag bara bra, mm. gör det. Men då kommer vi på, eller han kommer på, om han ska gömma sig i kistan då måste något ställas på kistan så det ser ut som att ingen har öppnat det locket. Ja, så jävla det det smart. Då, ja det är skitsmart, men ja. det var också en panik för mig för då man bara, men vem ska ställa den grejen då? För jag tänkte så här, du bara, inte är det jag. <laughs> inte är det jag, för jag tänkte så han ska hjälpa mig hitta nu mitt gömställe. Nu går vi in och gömmer mig här. Sen går du ut och gömma dig i din kista som är också här utanför. För det är ja. också det, vi ska också... För det, sen ska du tassa tillbaka själv in. Ja, Nej. så då var det ju jag. Mm. Då fick vi gå ut tillsammans. Mm. Han gömde sig först, jag ställde den grejen på kistan. Sen skulle jag gå in mm. i det där jävla huset, in i den garderoben. Mm. Och du vet Sofia, jag tänkte så här, nu kommer de här, de kommer fucka med mig nu, de här statisterna. Nu kommer någon vara i garderoben när jag kom tillbaka. Ja du visste inte om det var någon där. Nej. Nej. För, man hade inte koll på hela det här huset för i det huset låg det så här, någon presenning på golvet ja. och typ något tygstycke där och det var liksom du vet så det kunde ha varit Men någon där Men tänk hur inne. många gånger vi båda har letat igenom våra lägenheter ja. och det är ju aldrig någon där. Nej. Men nu, nu går du in i en sån alltså ett lejongap ja. där det kan finnas. Ja ja jag visst. Att, jag, jag, jag menar den här otryggheten. Ja alltså Nej. den var ju på ett så. Men jag menar vi ska inte, vi ska inte liksom hamna för djupt i det här. Nej, nu, men alltså det... För de som tycker det är kul kan man se programmet, det har vi redan sagt. <laughs> ja, liksom. ja. Det, vi kanske, ja, jag tänker att för de som inte gillar Hyde så blir det här Jag tycker ändå det är kul att se, jag tycker det är kul att se dig in action. Du alltså på det? tvn, uh -huh. så kolla på Discovery Plus och sen så tyckte jag inte det var kul att Jonna sa efter, alltså den ena journalisten, när du hade fått komma ut och då de skulle snacka ner ditt gömställe, mm. hon bara, det här var det kanske det sämsta stället någonsin. Ja, det var ju inte, det var fan inte sånt. Nej för det var ju inte heller det sämsta. Tove Helgesson har ju sig under en husvagn ja, i början av banan. Typ. Exakt och någon an, alltså, och, eh, jag blev ju inte först hittad, jag blev inte andra hittad heller. Nej, jag blev tredje, tredje hittad. <laughs> nej men. <laughs> ja, ja men, <laughs> nej jag vet jag tyckte det var så elakt bara. Ja. Och de trodde att du skulle bli hittad först också sa de i början att en av dem bara, jag tror de här kommer att hitta det först mm. och den andra bara, exakt de tror jag också. Ja. Men bara, vad fan bygger ni det här på? <laughs> <Exakt>. <laughs> vad är det? Vet Ska ni? inte ni vara opartiska <laughs> som journalisterna i det här programmet? Nej, men det var ju lite konstigt. Ja, ja. Men och jag det... menar, det är ju också så, även de lättaste gömställena kan ju bli de svåraste för att det, det här är ett jättestort område man gömmer sig på. Så mm. det handlar ju också om tur. Det handlar ju ja. om så här, vad väljer de att gå? Typ. Men fattade ni att ni var längst bort på kartan? Fattar ni det? Äh, nej, för att jag i mitt huvud var den ännu, nej för vi var inte riktigt längre, alltså det, jag tror att den var ännu längre. Men de, men de, de visade en karta hela tiden, jaha, så ni var verkligen nej, bäst. Ja, nej, ni det var, fattar vi inte. Nej, alltså vi fattade att vi var långt bort, ja. men vi fattade inte att vi var längst bort. Man, man tyckte ju det var bra när man såg kartan, ja. att ni var på det bästa stället. Ja, just det, ja precis. Så att, och, lite onödigt hårt. Och så som. tänkte vi faktiskt, för att vi ville inte gömma oss i början in till höger. För vi bara, detta är verkligen i början, ja. det här är för lätt. Mm. Men shoutout till Aron som, som ja. hissar upp sig själv i ett träd. Aron Andersson var i ett träd, Abs alltså väldigt <laughs> alltså king, eh, king. starkt jobbat, verkligen. Ja. Ja. Kolla på Heidens alltså avsnitt två i den här säsongen. Ja, gör det. Jag packade mitt pick och pack och åkte till Sundsvall förra veckan. Mm. För jag skulle göra ett så kallat företagsgig. Det, här, ja. det här är en hemlig värld som inte lyssnarna vet om kanske så mycket. Att du gör? Ja. Alltså <laughs> Du lever ju dubbelliv du Sofia. <laughs> ja verkligen. Så att jag, jag gör så här konferenserjobb ja. på företagsfester. Ja precis och det är ju bara för de som jobbar på företaget som då, som är där och då som vakar ja. se dig. För det är inte så att jag lägger ut massa om det. Nej, och jag menar det är inte heller som att det filmas på det sättet nej. och kanske Nej, det filmas inte. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej men det är det, liksom, jag menar, någon kanske gör sig i sociala medier, ja. men då ska du känna någon som jobbar där på på if Skadeförsäkring Sundsvall. Ja, till exempel. Känner inte många där men flera poddlyssnare jobbar där så att hej ja, till er. Alltså, så kul. Jättekul, de använder sig av Inte Ska Väl Jag och sånt i sin int när de introducerade mig. Det är ju otroligt. Ja. Det känner jag även att man tar <laughs> Ja, nej men det ska du ära också. Ja, nej för de sa bara vi älskar podden, vi älskar podden och liksom ibland är man så dum, man bara hur visste ni om Inte Ska Väl Jag typ, jag var helt så här, jag var fascinerad, de bara, <laughs> nej men det är ju eran tagline i podden, ja. jag bara ja. Ja, ja, ja just det, ja, precis. Nej, men det var jättebra research faktiskt. Ja men liksom, det är verkligen så att du bara går 100% in i så här, du bara, alltså inte ska väl jag förstå, vad inte ska väl jag komma <här> ifrån <van> för er? <här> Nej, bara, jag kan inte ta för givet att det är det ni menar. Nej, så, inte ska väl jag tänka det va? Nej alltså det var verkligen så här: dubbel inte ska väl jag. Ja. Eh, och då då är jag ju lite klistret mellan så här olika punkter, att så här, nu ska vi få upp alla nya medarbetare på scenen, mm. nu ska den här personen sjunga eller, det kan vara, nu är det här min jag ska berätta menyn, min menyn berättar jag ofta, oh. och så är det mm. franska viner, jag vet ju inte hur det är uttalas, nej, nej, nej. så känner man sig oprofessionell när man står där och bara har läst tyska, du vet. det är inte så inte uh. bara Riesling, utan det är ju något sådär jävla franskt. Uh. Men då uh. får man försöka rädda upp det. Jag de pas Verkligen! <laughs> Från paja och så bara uh. Försöker man inte Från Rån-området? Du du också läsa franska just att alltså. Nej nej men jag kan inte Jo men du kan, du kan ju mer franska än, än mig Men eh, så sånt gör jag och sen så En del av den här festen då som det var företagsfest På Stadshuset i Sundsvall liksom, mm. Spegelsalen oh, Jättefint Det var en timmas hypnosshow Oj Med hypnotisören Erik Asså? Som jag, som blev min reskamrat <laughs> För vi liksom, yeah. vi åkte tåg tillsammans och det, vi, häng, vi tog en lunch och ja. liksom, så här, bodde på samma hotell och bara, mm. ”när ska du gå till stadshuset?” och vi typ smsade och sånt. Ja, ja. Jag kallar, kommer kalla honom hypnotisören nu mm. för att det är mycket roligare mm. än att säga Erik. Mm. Att det går ju folk. Ja, för, vi är youtubers nu ja. men det har också ramlat, folk, det är ramlat en bakom ditt huvud. Är det sant? Ja du såg inte det. <laughs> <laughs> det tog, det är så... Hur kan du inte säga det då? Nej men det, är för att det kändes, det blev för mycket uppmärksamhet. <laughs> men jag har bara... alltså, i en annan studio än vad vi brukar, vi brukar mm. sitta i en studio uppe på mitt jobb. Ja. Men nu sitter vi nere i entrén i en sån, alltså det, det känns så äkta så här. Alltså, sam, företag. Nej men nej, alltså samtiden. Ja, men att de känner sig som, bara vi har en poddbox. Jo men att det är så här en podhub, eller vad, nu oh. kall, vad kan detta kallas? Jag en podbox? Vi sitter liksom i en box. Ja, men Mitt i fönster. entrén såhär DN-skrapan, här, här jobbar Expressen, det är Dagens <laughs> ja. Industri. Det är liksom, Resumé, äh, ja. det är Mix med Dagens Nyheter, ja precis, Mix megapar. Ja. Ja, det är väldigt mycket här och då är det väldigt mycket människor som går runt här. Ja, och vi ja. kan ju inte bara koncentrera oss på varandra. Nej. Alltså, vi, det ser, händer grejer hela tiden. Ja. Så här. Spännande. Det ser ni om ni ser oss på Youtube, Vidström Dahlén. Prenumerera! Ja. Så jag hängde med hypnotisören och man kände sig så dum, eller jag ska inte säga man, jag kände mig dum för att jag fattade att han får ju alltid samma frågor mm. och man får ju generellt samma frågor om sitt jobb ja. och då satt jag ju en hel tågresa och bara men är det placebo, hur funkar det, alltså mm. hypnosfrågor hela vägen typ mm. sen var jag tvungen att jobba lite men jag var, jag var en skeptiker jag var, även om jag minns att jag sett på filer på Fredrik någon gång att de blev hypnoserade. Hur, hur ställer du dig, är du, är du en believer? Mm, nej men jo men alltså just hypnos är jag en, alltså det, jo men vadå Aha. det är ju inget, det är ju inte såhär, åh tror du på And andar, <laughs> alltså, det, hypnos är ju en, jag eller vet, vadå det, det är ju en grej man kan utföra, det är ju inte såhär folk, Man kan ändå vara skeptisk, så här, funkar det verkligen? Ja jo jo, det är absolut, men nej men. Du tror, du är Ja, ja. ja Nej, men jag, jag fattar grejen men jag, jag har inte sett det med egna ögon. Nej. Så jag bara, hur ska det här gå till att hypnotisören ska trollbinda människor i äh. en timme Nej och det måste jag säga att det, alltså jag kanske mer, jag kanske har lite, jag har aldrig heller tänkt så liksom hur det funkar just att göra det som show. Nej. Alltså, kan en person gå ner så djupt i sitt liksom, inre där. Ja. Jag kan ju tänka mig typ man går liksom och får en sån typ av behandling. Ja. Men då är det ju bara en hypnotisör och en ja. patient kan man säga. Ja, och det gör han ju också. Alltså, här, ja. Om någon vill sluta röka eller någon behöver ja. gå till botten med ett trauma som man har svårt att låsa upp det själv. Mm. Då kan han hjälpa en ner. Och det är lite man har sett eller läst hypnotisören av Kepler. Mm. Har du läst den? Ja. Erik Maria Bark. Ja. Han, han brukar ju tänka på det som en ett hav som man går ner på botten så här ja. man tar ner människor långt, långt ner. och Det finns ju något kusligt med det. Mm. Men det är så den här hypnotisören, eller det var så man gör då helt enkelt, ja. man tar ner någon, ner djupt djupt i sig själv. Så att jag var så spänd, jag, jag, jag sket inte i min egen insats men jag bara jag längtade till <laughs> klockan 21 för då blir det show. Mm -hmm. så här. Och eh, alltså det var bara, alltså nu är jag ju 100% Alltså jag är en believer till hundra ja. procent ja. Alltså du har fått se hypnos alltså på nära håll. Ja, sen vet jag ju inte om han har hypnotiserat mig nu. Nej, att, att tro, att tro. Ah, okay. nej men jag... Det finns meta i det här. Nej liksom. men jag tror, jag tror verkligen, för att han, det var så otroligt, först tog han upp massa frivilliga på scenen mm. och där inför var han lite så, han bara för mig är det viktigt att det inte är för mycket alkohol här, hur många enheter får de för att, alltså är lite berusade men ah, människor ja. är inte lika mottagliga. Nej och han kanske måste så, oj, eh, han kanske måste gå på lite i i början liksom av kvällen ja. för folk, mm. det vet vi ju, alltså ja. företagsfester, gärna ju, folk... julfester ja. framförallt oh, tror jag. Åh gud, var det en sån? Ja, ja. men det var blått. Ja, det, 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 det finns alkohol inblandat. Ja, ja. men då, det, var, det var ändå så här, enheter, du vet, mm. ganska begränsat. Men man fattar ju också att folk går innan på så här Bishop Arms eller andra, mm. säkert andra trevliga ställen. <laughs> alltså, det finns ju jättemånga ställen där. Ja. Eh, och det här var ju slutet av kvällen. Ja. Den började 19, började den här festen. Aha, han... han gick på 21, 21-22. Och sen skulle det vara klart 22-30. Var 30. han själv lite nervös för att det var lite för sent då? Ja, ah, okay. jag tror det faktiskt. Mm. För sen, jag fick kämpa ganska mycket med att eh, <laughs> jag upplevde att, jag bara, men de vill inte, de här härliga människorna vill ju prata med varandra. Mm. De vill ju inte lyssna på mig. Nej, och det kan ju vara ett problem ibland när man, ja, står på scen jo. och så, och så har ja. man så, vill någon snacka med sin bords... Herre. Alltså 300 pers vill snacka med sin bordsgranne. Ja. Så sitter det vissa vid ja, fanns där dahlén eller paradrätten Som ändå är såhär, hallå, Sofia ja, Dahlén. Så vissa skrev på bara du måste be dem vara tysta, det är ja. jättestörigt. Jag, bara, jag kan inte göra något, så bara, mm. hallå, lyssna då. Ja, nu ska jag gå se. igenom menyn. Men <laughs> det det du får ju bara köra på. Och då är det ibland som att tala för tomma öron. Ja, oh, det eller, är tråkigt. Det är jätte, alltså om man kan tänka sig känslan, jag vet inte vad, hur mycket lyssnarna relaterar till det, men man har väl pluggat och gjort några för yeah. föredrag eller redovisningar eller sånt. Men Det måste ju bli svårt också, liksom, det är också så här, ju fler personer det är ju svårare det blir det. För det där har man ju själv upplevt så många gånger i en folkmassa. Att så yeah. fort någon, Alltså du vet när det är så att något ska avhundas typ, mm. så börjar någon prata, man bara väntar, de är inte de har, inte, de har inte pratat klart. Det blir och, då, så här, typ. ja, och så fort någon börjar prata, ja. någon bara, ah, det är lugnt, ja. det är klart. Ja. Så börjar någon annan prata, Men ja. egentligen det är inte klart, Nej, liksom. det är inte klart. Så jag menar, om jag är färre personer så är det ju mycket, mm. alltså, det är ju ja. lättare för dig att eh, ta en publik. Alltså jag menar, du kan ju ta en publik men det är ju lättare ja. om det är färre personer, för då har man ju deras uppmärksamhet. Ja, fast min självkänsla sjunker ju i realtid. Ja. Om jag märker att folk lyssnar och skrattar, då blir jag ju triggad ja, ja. och blir ännu roligare. Ja. Men samma sak är det ju tvärtom. Ja, jag jag bara, ingen lyssnar, jag tystnar och bara ja. får sämre och sämre leverans. Ja. Så det blir en nedåtgående spiral. Så att jag bara, hur ska Erik ta den här publiken? Mm. Alltså hur ska han hypnotisera dem nu? Mm. För de är skrålig. alltså nu skrålas det. Mm. Liksom. Men eh, så han tog upp massa folk och sen började han väl sortera bort lite när han märkte att någon Mm. Liksom. Nej men den där kanske lite så på uh -huh. pickalurven och den är inte riktigt mottaglig och till slut var det fem ganska unga personer kvar på scen uh -huh. och det har han också lärt mig att unga människor är mycket mer mottagliga för hypnos uh -huh. de är mer såhär, de ger sig in i, i grejen typ uh -huh. Uh -huh. så att han fick ju ner dem och han, de, han fick ju dem att göra grejer och alla bara skrek och skrattade och filmade och man bara hur kan de inte vakna typ? Men gud, men också modigt av de här personerna alltså, så alltså jag hade ju ja. inte Alltså, jag ju aldrig vågat vara den personen som, eh, <laughs> nej, alltså som bara, nej. nej men absolut, jag kommer kunna slappna av så mycket på scenen här nu inför mina 300 kollegor. <laughs> ja. jag, menar vad de man, eller jag får ju tanken att så här, det kan ju hända vad som helst. Alltså jag kan det, ju... jo, men snälla, det var ju en där, du vet man har en liten klänning, strumpbyxor, ja. men sen ska de krypa runt och åla på scen. Ja. Vad hände då med klänningen? Ja. Så man var ju såhär, ah, nej, åh oh kul. Ja precis, man vill inte att någon ska skämma ut sig. Nej, och alla verkligen, det var ju varm stämning men det blir ju ändå lite så här cirka, gammal cirkus mm -hmm. du vet såhär man har sett på filmer och bara, ja. wow, det blir såhär, stämning. Så att eh, det var så jävla coolt, de var guldfiskar, de, någon så här. han bara, ditt namn från och med nu är Ole Dole och du blir arg om någon kallar dig vid något annat namn, nicka om du förstår, och han nickade så här. Vad heter du? Ole Dole Är Ole då ditt förnamn och Dole Han bara ja, ja men Kalle. Ole Dole heter jag! Men han men tog gud. in hypnosen, du får aldrig vara aggressiv mot någon annan fysiskt. Men du blir väldigt arg så här. Men gud, ja, nu tycker jag det här låter konstigt. Ja, och, och den här, en av tjejerna så här, varje gång jag skakar dig din hand mm. då tror du tror att någon har nypt dig här bak. Ja. Men du, du vet inte vem det är. Du blir direkt på din vakt. Du. Uh -huh. Men du är också väldigt utsatt. Ja du är jätteutsatt. Alltså så att vi alla satt där och mm. jag kände också så, socialt avslappnat. Ja, vi är helt säker på att detta var, alltså de andra i publiken kunde intyga så här, det där är min kollega. Ja, alltså jag gick det ju var inte satt... inhyrda personer. Nej, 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 jag, satt, jag gick ju och satte mig med, med några tjejer där mm. och vi bara, det här är så sjukt och bara, kolla dem. Och vissa i publiken ja, blev... Men jag menar men de som du satt med, var det någon av dem som bara, ja det är ju Karin ja, här som ja. jag jobbar med. Kolla på Mimmi! Men ja, Gud, gud ja. Mimmi är så djupt inne i hypnosen. Typ. Men gud. <laughs> ja. Ja. Så att jag blev en av If då, för jag satte med där. För jag bara, det här kommer ju ta en timme. <laughs> ja. Jag får väl också kolla. Ja. Så jag typ tog av i skorna, för jag, var lite så här, jag bara, jag sätter mig här. De bara, sätt i här. Så, här. Ja. så vi hade värsta samförståndet där. Gemenskapen. Men ja. det var, nej men alltså, det, var så, det var så otroligt typ. Ja. Så oledoligt Oled Doff var där och ja, ja, ja. de var guldfisk. Det låter ju helt sjukt faktiskt. Och de var så här, Eh, när jag räknar till tre då kommer den jämte dig, du kommer älska din grannes doft mm. och de här, någon var nyanställda så de kände inte varandra så väl. Mm. Så de men, var ett, ja. två, tre så började de nosa på varandra Nej. i halsen och sånt. Alltså, ja, så men så det, här, det här kan bli så konstigt, jag känner redan nu att ah, det är så här, det här. <laughs> du och jag kanske inte skulle vara mottagliga, Nej. man skulle streta emot i hypnosen. Ja, ja. men vad heter? <laughs> Hypnotören? <laughs> mm. eh, Erik Olkovic man kan googla, ja. alltså jag bara tänker för det är väl kul, ja. jag behöver googla, kanske vara lyssnare behöver googla också bara för att få ja. se så här, hur funkar det här i verkligheten. Han har träffat Mustiga Mauri också, så det finns mm. grejer på YouTube. Mm. Men ja. alltså, Det var så coolt, jag vill bara säga att nu är jag också en troende av hypnos, alltså som du har varit hela den här tiden. Nej men nu, jag blir ju ja, alltså, mer skeptisk. Jag vet inte, Nej, Nej. Vet du vad, så här, jag blir mer så här. är det här Etiskt, okej, oh, okay. så alltså, Det är verkligen en fråga ja. att man kan ställa sig. Ja. För att de, de bjussade på sig själva så mycket så att ja. jag bara, nej, som det är under, hur känner de hur känner dagen de på, efter? Hur känner de på måndag? Oh, herregud. Sen la han in en liten tjuv, när han tog upp som hypnosen, mm. då la han ändå till en liten add-on. Mm. Om, om någon skakar in högra hand under kvällen, då kommer du börja gapskratta. Alltså, och den kommer ligga kvar hela kvällen. så här. Nej men det kan den ju inte. <laughs> jo, Nej. så han bara ha kul med dem nu ikväll. Så att de gick runt med en sån liten trigger så här. Alltså, om de skakade innan. Men då han... började de inte skratta. <laughs> jo. Jo, de... jo, jag svär. Jo, fast då är de ju kvar i hypnosen. Och men alltså, typ... Ja för det är så... Det var så kan man inte göra. han kan ju inte bara lämna dem vind jo, för våg. Jo, Nej. jo han gjorde det, han hann en aktivering på dem. Jo men, men också, <laughs> när, när bryts den då? Det, det vet jag inte. Vadå den är, det är kvar, kvar än idag? Ja, kanske. Nej men då får ju någon höra av sig här vi vill veta hur det här funkar. Om den, när den avaktiverades? Ja. ja för det, men det är ju här, hypnos funkar även behandling, typ du ska gå till hypnosören mm. för att bli av med det här beteendet. Mm. Då planterar han ju den hypnosen säkert, eller ja. det är en kombination av att du i hypnosen blir behandlad, ja. men sen måste det ju också vara så här: varje jo. gång du har det här ordet, jo, då jo. kommer du tänka på det här, och då, då är det ju också såhär, det har skett i hypnosen. Jo men, men tänk då varje gång, alltså vadå, sen dagen efter, <laughs> ja. då bara du vet, ska någon av dem så såhär, så, <laughs> träffa någon för första gången. Skaka ja. hand. Och du tänker direkt nu på det här etiska igen. Ja, ja. och då får de skratta tack. Ja. För när kommer de ur den? Nej. <laughs> nej för sen berättade han dagen <laughs> efter, jag var så socialt dränerad efter den här fredagen. Mm. Jag var så här, du vet när jag bara, jag hade satt i tyst vagn och det var jätteskönt. Mm. För jag, bara, jag, jag var helt, och alla intryck, och, och i efterhand kunde jag inte tro vad jag hade <laughs> nej. nej Jag kunde inte tro vad jag hade fått bevittna liksom. För då hängde jag ju då med hypnotisören även på vägen hem. Han mm. bara, jag ba, men pratade du med dem? För han stannade kvar och minglade. Mm. Men jag kröp ju som en räv tillbaka till hotellrummet mm. och öppnade minibaren i min ensamhet. Han bara, nej men det var en av dem. Så, så, så frågade jag, vill du, vill du att jag tar bort skrattgrejen? Mm. Vill du att du, vill att jag själv ha makt över den? Typ. Mm. Då gjorde han en ny grej så att han kunde så här, han kunde avaktivera den. <laughs> det är så konstigt allting. Jo. Det, Det är jag verkligen superkonstigt. Jättekonstigt. <laughs> ja. Jag har fått komma hit någon gång. Oh, det det? Ja. ja, det kan vi inte prata om. Det behöver vi inte. Vi, <laughs> Nej, bestämmer, inte det nu. Det bestämmer vi en annan gång faktiskt. En annan gång. Det är inte nu det kommer hända. <laughs> Nej, Nej det, ska vi, det ska jag säga dig. Det, det ska vi vända ut och in på <laughs> <laughs> och diskutera ja. mycket Sofia. Skriva ett avtal för, alltså vilka ramar vi jobbar inom. <laughs> ja, visst. Jag, jag jobbar inte under de här förhållandena, Nej. Det, så, det var inte Nej. det jag signade upp på. När jag, jag och du startade på den &amp. Dahlén, då satte vi ändå vissa riktlinjer för mm. hur den här podden ska skötas ja. och ja, så och ja. då då tror jag att det här kan vi inte bestämma här och nu. <laughs> Nej, det bestämmer vi inte här och nu. Nej. Nej. Så, är med det, så är det med det. <laughs> jag, jag backar, <laughs> ja. jag backar. Och med det, och med det. så tackar ju vi för den här Gången. Ja, men det gör vi eh, sannoliken Och <laughs> vi säger stort tack till alla er som eh, hör av er och att ni lyssnar på vår podd så himla mycket. Och tittar på Youtube, ja. där vi numera finns. Widerström len heter vi där. Så där får man gärna prenumerera. Kommentera. Ja, likea. ja. Sånt som man gör. Där, ja. Vi hörs om en vecka igen. Det gör vi. Tänk att ni finns. Tänk att ni finns. Hej då! Nej det är ju ja. Okej din kanske. Bla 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 bla. Nej. Ja, det där är min. Okej. Okay, hur mycket? Eh, är det här? är jättebra. Nu. Ah. Och jag är här kanske. Ja. Mm? Yeah. Är, är det räckligt?